Varsågoda. Detta är havet, ungdomskällan. Venus vagga och Sapfos grav. Spegelblankare såg du sällan Medelhavet, havens hav. Den största sångaren på denna jorden har kommit för att skingra våra kval. Jag hör musik och letar efter orden. Sjung näktergal, min hemstads näktergal. En fågel var din fot i mina händer. Mina händer minns dig utan till. Vad de berättar är din kropps legender. Varenda fingerspets är vittnesgill. Den blonda Venus dök ur havets skum och simmade i kapp med mig till stranden. För två fanns det på klipputsprånget rum, vi styrde dit, jag drog dig upp med handen. Jag lyssnar vid ditt bröst till havets dyning. Du förde mig till livets hjärtetrakt. Han kom som en vind, vad bryr sig en vind om förbud? En majnats melodi har sprängt mitt bröst. Det finns en sjö och sedan aldrig mer. Och floden slätas ut i den grå spegeln som ingen strand inramar och inga roddarslag ska spräcka. Hör musiken, söker efter orden. En ny pjäs av Agneta Pleijel på Stadra sommarscen sommaren 2012.